Kärleksdrycken av Jonna Björnstjärna. En dag står han bara där. Luke heter han. Och han är det finaste jag någonsin sett. Det är kärlek vid första ögonkastet. Det finns bara ett problem. Min bästis Joe känner likadant. Och Luke blir kär i henne förstås. Men det är då tanten med kärleksdrycken dyker upp. Jag vet att det är farligt med svart magi. Men vad skulle jag göra?